Vetenskapsjournalisten Victoria Dyring och Sveriges Radios vd Mats Svegfors är två av sammanlagt 12 personer som i år promoverats till hedersdoktorer vid Stockholms universitet. Mottag Lagercrantzen. Jag känner mig väldigt hedrad. Man överanvänder ofta ord, väldigt ett starkt ord. Det är bokstavligen, jag känner mig väldigt hedrad och mycket glad. Högtiden äger rum i Blåhallen i Stockholms stadshus och i år var det 130 av dem som hade disputerat under läsåret som promoverades till doktorer. Det känns fantastiskt roligt, lite pirrigt också, fast det borde ju inte vara det, men det är en fin högtid. Du, det var ju mer nervöst än vad jag tänkte mig faktiskt. Det var ganska, jag vet inte, det drabbade mig i trappstegen upp faktiskt.